Visst är det vackert här? Det är underbart. Men det är en sak jag inte förstår. Om du varit vid liv hela tiden, varför kom du inte hem till Lejonklippan? Jo, jag behövde vara för mig själv. Leva mitt eget liv. Så blev det, och det är bra. Vi hade verkligen behövt det hemma. Ingen behöver mig. Jo, det kan du tro. Du är vår kung. Nala, sluta nu. Scar är kung, inte jag. Simba, han har släppt in hyenorna i lejonriket. Va? Allting är förstört. Finns ingen mat, inget vatten. Simba, om du inte gör någonting kommer alla att svälta ihjäl. Jag kan inte. Varför? Du skulle inte förstå. Vad skulle jag inte förstå? Nej. Det spelar ingen roll. Hakuna Matata. Va? Hakuna Matata. Det är någonting jag har lärt mig här. Du vet, trista saker händer. Simba! Och det finns ingenting du kan göra åt det. Så varför oroa sig? För att det är din skyldighet. Ja, men du då? Du stack ju. Ja, för att hitta hjälp. Och jag fann dig. Förstår du inte? Du är vårt enda hopp. Ledsen. Vad har du tagit åt dig? Du är inte den Simba jag minns. Det är sant. Det är så. Och är du nöjd nu då? Nej. Bara besviken. Hörru, du börjar låta som min pappa. Bra. Åtminstone en av oss gör det. Hör här. Du tror du bara kan dyka upp och tala om för mig hur jag ska leva mitt liv. Du vet inte ens vad jag har gått igenom. Jag förstår bara. Du berättar. Glöm det. Bra.